ett ankomstcenter som ordet säger. Man kommer till ett ankomstcenter och man hänvisas. Och där är polis, där är migrationsverk, där är socialtjänsten. Och så att det blir mer strukturerat. Det nya ankomstcentret i Malmö kan bli verklighet de närmaste veckorna. Det är Myndigheten för samhällsskydd och beredskap som tillsammans med Migrationsverket gjort planerna. Men det är än så länge oklart var centret kommer att ligga. Sedan 17-tiden igår har 450 flyktingar kommit till Malmö och Trelleborg enligt polisen. Gränskontrollerna resulterade i att en person avvisades och ytterligare fyra personer självmant återvände till Danmark. Tidigare under dagen avvisades ett 20-tal personer. Trycket på Migrationsverket i Malmö är fortsatt högt och extra personal kommer att tas in från övriga Sverige. Alltså, Migrationsverket i Malmö räcker inte. De flesta som söker asyl kommer till södra Sverige, Trelleborg, Malmö. Utan vi mobiliserar oss och vi kommer att ta ner resurser från övriga Sverige hit för att hjälpa till med registreringsarbetet.